och välkomna till årets upplaga utav Landskampen 1995 som går av stapeln i Sverige på Ultuna. Jag heter Lisa Lindgren och kameramannen är Mattias Malmgren. Det är dags för invigning. Följ med, trycket är hårt. Sverige går först, tätt följt av Danmark. Anders bär den svenska flaggan här, ser vi. Norge och Finland. Trycket är enormt här inne i Fyrishallen. Men det är P.O. som ska inviga här, tror jag. Ska vi se vad han har att säga. Knäppt från början så är det knäppare nu. Vad är det här för någonting? Det var skickligt. Vilken formation det här är, sinne för konst. Nu kommer Jens in i lokalen. Så när vi får plocka fram ännu en och Jyns kommer förut här. Kärre rektor och hjälpledamot, överste general, men sist och absolut viktigast. Hjärtlig nordiska vänner. Jag ska tala lite av svensk-finska som ligger på ledning som kommer från handelssidan av Östersjö. Mitt hjärta fylls av glädje när man ser utöver en skara som er. Ni representerar det bästa som finns här i Norden. Ta gott vare på det. Som en man tidigare har sagt, kan man fråga sig själv, hur kan det gå till att vi kan lyckas på det sätt som vi alltid har sett? Jo, det är som jag sa till min gamle vän Lars Lass. Kom ihåg vad min moder en gång förtalade mig. Den knutna handen, den har inte att ge och inte att ta emot. Den öppna handen kan ge något och ta något. Ja, det är en symbolet för den nordiska landskampen. Så vi hoppas vi leva i långa, långa tider. Han är inte bara gammal, han är vis också.
fantastiskt här. Det är kloka ord som levereras. Kärnpunkten i den här tävlingen. Så är det mig en stor glädje. Ett meget födsamt klipp. Och erklärer den 49:e landskampen för öppna. Vi har nu bytt position. Då kommer in i matchen igen här när det är Finland som gör mål igen. Jag tror det är 5-2 där, va? 5-3. 5-3. Mark har ju visserligen gjort ett mål till här. Vi står alltså precis ovanför den finska publiken. Finska klacken här alltså. De är på gång. Nu är det Martin som har bollen. Han är ju giftig alltid alltså. Det där var en fel pass. Han har inte haft den riktiga skärpan idag alltså. Vi är över på rätt planhalva och ett långskott. Nu ska vi se här. Nu har AK bollen igen här. Ingen riktig styrsel på passningarna tycker jag. Martin är stark där nere i hörnan tycker jag. Så nära målet, men ändå så långt ifrån. Ja, det är en bra brytning. Snita av bollen. Avancerar fram längs med hörnan där. Och ser du, explosivt snabb hon är där. Där tycker jag att det skulle vara avblåsning alltså. Ni har ju själva publiken, är ju missbelåten med det domslutet alltså. Ja, den här domaren är lite finlandsvänlig tycker jag nog. Ja, det här är väldigt finlandsvänligt måste jag säga. Nu har Martin gjort en perfekt brytning, det som han är bäst på. Men där tappar han bollen. Sunita? Nej. Ja, det var ju nära. Bollen ut bland publiken. Det räcker det inte om tid. Finländerna har redan tagit ut segern i förskott. Ja, men nu har Mark bollen så nu ska vi se om de inte har gjort det. Oj, vad otroligt nära. Det var så nära. Vilken nerv det är i den här matchen. Men nu har han den igen, Mark. Ajaj, och det är Finland och det svenska målet. Och de missar. Är slut. Finland har vunnit. Trots Marks fantastiska långskott i slutet så gick den här matchen i alla fall till Finland. Men det var jämnt. De gjorde bra ifrån sig. Lite mer kämpaglöd kanske hade gett resultat. Ja, det här var ju en svidande förlust måste jag säga. Ja, det här var den inledande innebandymatchen, Sunita. Och det gick inte så bra. Jag tycker nog att vi är ganska nöjda, men det är liksom stundens allvar och hetset som gör att vi blir alldeles viriga. Men vi har haft kul, eller hur? Ja, det har varit väldigt roligt. Instämmer att det är väldigt roligt och det är väldigt stämningsfullt. Det är mycket tur också i de här målen. Det är ett väldigt snabbt spel. Ja, men de var väldigt bra tycker jag. Jag tycker att de var jätteduktiga. Men vi stressade nog lite mer än vad de har gett sig fan på. Att Suomi är det enda Finland i hela världen, så att de ska liksom vinna. Men ni var i alla fall på rätt planhalva mesta tiden tror jag. Ja, jag tycker nog det. Men, det är så. De gjorde några bra kontringar och så blev det mål. Ja, jag vet inte så mycket man kan göra åt det nu. Men, ja. Blir det någon mer match? Inte innebandy, nej. Det är Norge och Danmark nu som ni får speja in här. Se hur de spelar. Och ni hoppas på att det här kommer bli en officiell gren inför nästa landskamp? Ja, absolut. Jag förstår inte varför inte det är det redan nu, måste jag säga. Faktiskt, jag tycker att det är ganska dåligt. Men till nästa år, då är det 50-årsjubileum. Då är det dags att komma med något jättenytt. Så att, ja, det blir nog bra. Då tycker jag att verkligen vi ska satsa på innebandy. Så har vi ju revansch också. Tack. Nu står jag här med Per-Olof Olsson, generalen för landskampen.
Nu har det satt igång. Ja, det har gjort det. Det känns skönt. Vad tycker du om invigningen? Jo, det gick väl ganska bra tycker jag. Det flöt på bra och vi höll tiden ganska bra. Det var jag mest orolig för. Mm. Var det några nya grepp? Nej, det var väl det klassiska. Vi försökte först lite tal och sådär, sen lite parodi på våra vänner och sen en högtidlig invigning av giggen. Det är väl det man försöker köra på. Och så det är lite... Vi hade levande musik, det var faktiskt ganska kul för att det brukar man inte ha, men det kändes kul och nytt för år. Torsdag morgon. Solen lyser från en klarblå himmel och jag står här med ryttarinnan Linda Ahl. Du rider i ridtävlingen. Kan du inte förklara lite hur det går till? Jo, det är så här att det är 3 ryttare från varje land som ska rida. Och så är det en hinderbana och bedömningen är stilbedömning. Så det ingår då att man ska helst muta domaren och vara snyggt klädd och sen ska man dessutom ta sig över hindren då. Och jag har guldknappar i ridbyxorna så jag tror att jag kommer få väldigt mycket poäng faktiskt. Dessutom känner jag domaren. Ja, det måste ge mycket. Det ger mycket stilpoäng. Vad har du fler för attiraljer? Ja, jag har dressyrstövlar då för att styla lite här. Fast det passar kanske inte så bra på hopptävling, men nåja. Och sen har jag en väldigt bra attiralj här, det är hästen då. Det är en väldigt bra häst och det är domarens favorithäst. Den skulle inte vara med egentligen, men jag fick ha den. Så det gick väldigt bra. Då är du en lyckans ostalt. Ja. Där de har sagt att de mutar domaren. Hur gör du för att muta domaren? Ja, muta vi inte att vi har gjort direkt. Men vi hade med oss kaffe till domaren här på morgonen. Så att de skulle överleva hela tävlingen. Kan det vara ett bra drag? Ja, vi får se. Vi får se. Lycka till. Tack. Nästa ryttare, det är Fredrik. Det är den sista ryttaren för Sverige. Det är tyst här inne på arenan. Allt för att inte skrämma hästen. En vacker häst, vad säger jag? Den rör sig ståtligt. Hur har det sett ut på uppvärmningen här nu tycker du, Lisa? Verkar han vara i slag? Hästen verkar lite trilsk fast jag tror att det är... Det är ju så här med de här lektionshästarna att... De kanske sällan rids av riktigt skickliga ryttare. Och när då kommer en riktigt skicklig ryttare som kräver någonting av honom, då kan det vara lite problematiskt. Men jag tror det här kan gå vägen. Mm, det ser ju fint ut. Han samlar upp honom i kurvan. Oj. En rivning. Men han fick honom över. Oh ja. Linda, nu har Fredrik precis varit inne och gjort sin insats. Ja. Vad tycker du om hans ritt? Han hade ju litet missöde, men det var ju bara otur. Men jag tror att det blir bra ändå för att man får bara 2 minuspoäng för nedslag. I vanliga hopptävlingar får man 4, men det blir 2 minus på stilbedömning. Så att han kommer nog få väldigt bra poäng. Ja, hans stil var utomordentlig. Ja, det tycker jag också. Det lilla jag kan om hästar så såg det ganska bra ut. Ja, man behöver inte kunna så mycket för att se. Tror jag inte. Domaren försöker ge säkra tips. Ja. Ja, varsågod, kom igen. Ta båda hinderna. Det är som i banan, vet du. Ta en på varje sida och så är det tystare. Så det är en på Nu har domaren placerat ut hinderpersonal runt hindret som ska fungera som infångare så att hästen ska känna mindre lust att springa över den. Nu kommer domaren in på plan också. Ja, just det. Det här blir intressant. Här. Har du sett något liknande? Nej, det är inte vardag som domaren hoppar ner från båset.
Det här är otroligt. Stor dramatik i sista ritten. Ska de få över hästen? Men om man tittar nu, om man sätter upp händerna nu och försöker få hästen rakt emot. Sådär ja, nu ser man där. Problemet är att den inte får ihop hästen så den springer rakt emot hinder när den väl hoppar över första. Som domaren förklarar. Då man startar om passet. Så hon får en andra chans i alla fall. Ja just det, hon får börja om här. Nu är hon iväg. Beslutsam ser hon ut mot första hindret. Tiden med tvåan. Bra. Oj, nu går det galant över tre. Bra språng. Fin fart över hinder nummer fyra. Svår sväng upp mot femman. Ja, den var för svår. Hon tar det igen. Tar det i trav istället. Nej, galopp. Vänder upp hästen. Ja, fint. Ett högt språng. Och ett högt språng till. Nu har hon bara en långsida kvar. Hinder nummer sju går galant. Ett hinder kvar. Och hallå. Det är väldigt dramatik. Stigbygeln har lossnat och hänger ner i backen. Hon får hjälp. Hästen ser glad ut att det är över. Ja. Sara har smygit iväg med resultaten. Domaren. Hur var tävlingen? Jag tycker de blev rätt bra. Överlag var de duktiga. Hur bedömer man en sån här grej? Hur man bedömer? Ja, man bedömer... Det är stildombedömning, så att hur de ser ut, att de är fint klädda, hårt uppsatt, att de har handen på rätt ställe och skänken på rätt ställe, att de rider rätt väg och rätt tempo. Så det är en miljon saker att tänka på alltid som ryttare? Ja, och för domaren. Ett förhandstips? Jag tror att den här finska tjejen, Katri tror hon heter, var bra. Och sen så var Linda då, bra också från Sverige. Det var ju Charlotte där. Var hon från Danmark? Hon kämpade ju väldigt tappert här. Ja, det fick vi se lite grann. Ja, vi får väl se vad du bestämmer dig för nu då. Ja, under överläggningarna. Ja, det är färdigt. De ska bara kontrollräknas. Så vi återkommer med det. Ja, tack. Tack. De kanske... Nu kommer det. Då ska vi se. Sverige vann! Ett guld till Sverige. 183 poäng. Anders, vann rätt person. Ja, jag tror det faktiskt. Det såg säkert och smidigt ut där runt banan. Och Sverige vann. Ja, det känns bra, tycker jag. Etta, tvåa, tvåa. Kan inte bli mycket bättre. Nej, tack. Linda, du vann. Ja. Hur känns det efter en sån här seger? Ja, det känns ju alldeles utmärkt. Trodde du det redan från början? Ja, man rider ju alltid för att vinna, men det är klart. Det var ju hård konkurrens. Tack för det. Tack. Grattis. Tack. Och vad tycker du om tävlingen? Svenskarna vann. Jag har kommit in här i 5000 meters loppet och vi ser Sverige och Johan. De har gått upp och tagit täten. Och det är alltså en ytterst hög fart här. Vi
ligger och Johan glider fram så kommer man estetiska löpsteg. Segrare i herrarnas 5000 meter herrar, nummer 164, Pentti Mäki Laurila från Finland. Nu bär det snart iväg. Får vi se. Nu är det dags för damernas korta stafett. Heja på era land. Får se hur på startsnabborna är. Det kan ju vara utslagsgivande i en sån här tävling. Ja, första sträckan är ju alltid väldigt viktig. Det sätter ju liksom en accent till själva loppet, va. Ser vi funktionärerna ute här och där går starten nu strax. Där var de iväg. Hisklig fart hon drar iväg med här, ja, va? Hon har nästan kontroll över loppet, va? Ja, jag tror att hon leder stort. De är oj, inte oj, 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 oj. Oj, jajamän. Hoppas växlingen går bra. Vem där växer de. Det är svårt att se härifrån. Kan det vara Gabriella, tror jag? De har ju slagit an tonen här nu, kan man säga. Oj, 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 oj. Danmark är långt efter. Nu har han växlat igen. Och det är Annika som ska springa sista sträckan. Hon har börjat. Där var hon iväg. Nej, där växer de. Oj, oj, oj. Har du sett Annika springa så här i år? Fruktansvärt bra. Åh, det var en härlig match. Sverige vinner före Norge, Danmark och Finland sist. Fantastiskt. Vi måste försöka ner och prata med henne. Får vi se om hon kan säga om det här. Vi ska se riktigt slutet. Jag ska inte fråga hur det känns. Jo, gärna. Hur mycket kraft har ni kvar? En hel del. Nu tar vi 1000 meter till. Åh, herregud. På en gång. Så lätt. Jajamän. Givetvis. De hade inte en chans mot det. Nej. Det var vi från början till slut liksom. Ja, absolut. Efter din lysande start här så fanns det inte så mycket att lämna åt fantasin. Robin! Nej, det var liksom bara, det var bara att jaga på liksom. Ja. Och det var en lysande final du gjorde också. Jättesnygg spurt här från Annika. 30 meter före alla andra. Ja, det känns bra att komma in med den försprånget så liksom. Ja, ni gjorde jättebra ifrån allihop. Tack! Danmark vann första sättet. Danmark vann första sättet och det var ett hårt sätt. De vann med 2 poäng över svenskarna. Jaha, och nu kommer vi in i andra sätet här alltså. Och vad står det nu, Lisa? Jag tror att det står 3-0 till Sverige och att danskarna nu har fått sin första serv. Jag tycker att svenskarna öppnade väldigt bra i första set, men de förlorade sen till slut i alla fall då med, vad var det, 2-15? Ja, de hade lite otur med bollarna. Jag tror att det var fjärdarna där igen. De bytte bollar ett par gånger. Ja, det var ett väldigt bollbytande från danska sidan, så jag tror att det är större koncentration på svenskarna. Ja. Jag gör ju Danmark hårt sig igen. Ja. Så missar en smash totalt där. Det är ju fantastiskt när hon räddar de här bollarna. Vi ser, hon skrattar lite åt danskarna här. De har väl väntat sig det motståndet. Danskarna har satt upp den här matchen med Inge och... Vad heter tjejen? Ja, hon som heter Inge. Okej. Inget jag har fått. Ja, just det, så var det.
Och där är matchen över då. Då kan man se att Sverige vann. Ja, det var ju fint. Nu ska vi se, nu är det farligt här. Lyckas den få iväg bollen? Nej. Nej, den går förbi. Christian med bollen. Fint inlägg där. Ja, precis. Att han missar nicken där, Thomas. De svär och gormar över sitt eget spel. Och där går slutsignalen. Sverige vann med 11-0. Jag tror svenskarna kommer vara rätt nöjda ändå här efter den här jordskredssegen med 11-0. Och dessutom var det just 11-0 de behövde för att kunna kvittera mot Danmark där. Det var bara att vi kommer nu in i matchen mellan Sverige och Finland i fotboll. Damer. Och de svenska tjejerna, de har ett litet problem här. Och det är att de måste slå Finland med väldigt många mål om de ska kunna klara sig med poängen här. Svenskt inkast, så nitar vi bollen. Där kommer ett fint skott. Svenskarna har ett bra passningsspel. Ja, de verkar lite vassa här nu i andra halvlek tycker jag. De har två bra målchanser. De har väl haft lite taktiksnack i pausen här. Och vi hör ju det. Kristina gav lite olika tips här. Tre skott på mål här inom loppet av 30 sekunder. Det är inte illa. Nej, det är inte illa. Och de får ju som sagt snabbt på sig ifall de ska hinna få alla de här målen som de behöver. Bollen ut bland träden. Nu är svenskan ett bra läge här. Ja, se vad de gör av det. Och strax utanför, in bland fotbollsspelarna på den amerikanska planhalvan. Fram mot målet. Åh, det blir mål! Fantastiskt! Jo, ja, Lena, det stämmer väl. Maggie vill inte gå för Lena. Pia, jobba! Den gick ut där, det är ett svenskt inkast här. Nu kan det bli farligt. Ja, de är nära mål. Så vi får se vad de kan lyckas knåpa ihop. Inlägg. Den går ut. Sverige behåller trycket här. Nej, där tappar de lite grann. Det är ändå Sverige som har bollen. Härlig dribbling. Fint passningsspel. Där hinner inte Kerstin med målen. Kerstin går själv. Härligt! Får igen, får igen. Finnskarna får stå ifrån sig. Har de faktiskt ett anfall här också? Ja. Ser ut som de har skärpt till sig lite grann. Tina tar bollen och passar vidare till Sunita. Ja, in i mitt! I mellan! Arsin! Ja, bra spelat! Nu har de en chans! Nu är hon fri med målisen. Oj, den sitter igen! Det blir mål! Det är underbart!
Mycket bra. Man knäppar in på... Kerstin är ju vass i de där lägena alltså. Hon kommer så här lite fri. Ja. Hon är målfarlig. Hon är en riktig målspottare. Ja, hon hanterar bollen väl. Bra, Carina! Carina är stark där. Där är matchen slut och Sverige vann med, ja, var det 9-10-0 någonting. Och Finland med 1-0 till Nyasis. Det är det! Bra, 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 bra! Ja, vi tackar för spelet. Det var fint. Det är bra jobbat. Ja, sidbyten här nu, du sitter för 11 i sista avgörande set. Vinnarna är smash från Sverige. De plockade bra där. Och det är Finlands. Och den går i nät. Aj, aj, aj. Anders kom in och servar. Anders Gustafsson. Och igen. De körde samma taktik igen där finalen. Men svenskarna gick inte på den. Och kämpa. Nytt anfall i Sverige. De spelar bra. Slag eller vad hände där? Var det i nätet kanske? Utanför nätet? Ja. Bollen gick nog i nät. Det stämmer. Det är ett bra läge för Sverige igen. Han gör ett tigersprång och klarar den bollen. Ny smash! Väldigt hårt spel här nu. 14-11 till Sverige. Matchboll. Ny timeout. Igen. Vad tror du att detta kan bero på? Är de nervösa? Nej, jag vet inte riktigt, men hon kanske vill samla sig lite granna här nu innan avgörande bollen. Och så att de verkligen inte tappar det här. Jag ser att svenskarna är på gång. Det är ju lätt att tappa skärpan liksom. Nu har det gått väldigt bra för Sverige. De har gått nästan spikrakt här från 8 till... Det är nu det visar sig om de har tävlingsnerven. Till 14-11 här och nu ska vi se om Mark har stadgat servat den här bollen också. Här kör vi. Bra serv. Där är matchen över! Sverige vinner. Ja, det gick bra. Vi hade väldigt problem med andra set, men det gick konkret. Ja, vi missade första och andra set. Kan du ge oss en liten resumé? Nej, första set gick det jättebra. Då flöt allting på. De var nervösa hela tiden, finnarna. Men sen i andra set så kom de en... De fick till en kille som
Jag vet inte vad han sysslar med innan, men han kom i alla fall till och var ett starkt nytillskott, så då började vi bli nervösa istället. Och sen så blev det tredje set och då var det jämnt hela tiden, men ja, det vi kom jämnt igång på slutet när det behövdes, så då löste det sig. Ja, perfekt. Det ser ut att vara bra passningsspel hela tiden. Ja, jag kan inte säga att vi var så himla bra. Det i andra set då var det inte mycket som funkade. Då var vi nervösa och rörde oss dåligt och sådär. Det var en bra match, det var en kämpamatch. Ja. Det visar ju vem som har tävlingsnerver i standarden. Ja, det är tydligt. Mycket tydligt. Tack så mycket. Ja, tack. Vi övergår. Ställningen 61-32. Ska finnarna kunna vända det här nu, tror du? Det ser svårt ut, va? De kämpar hårt här i slutet i vilket fall. Vi har ut bollen. Med 63 mot 32 för Finland. Du är en hejare på att sätta tre poängare. Ja, det har bara blivit så. Då talang som jag inte visste som junior, men den kom fram till nu som senior. Ja, det ser riktigt, riktigt bra ut. Ja. Du missade en straff där, men... Ja, jo, det är lite okoncentration och så lite trötthet där. Och sen, det var inte riktigt go på publiken. Jag vet inte, de är lite vana här att vi ska vinna med 20-30 poäng. De vill mest att vara här och få se och lite skönpass och lite skönliv. Men att, det är synd att de inte håller igång nu. De är så vana att vi ska vinna det, som sagt. Som Mats sa, det är tredje året i rad vi vinner. Och lite bortskämda, det är de. Vad är er starkaste sida? Lagspelet. Att vi spelar bra tillsammans allihopa. Och att vi låter alla spela också. Vi toppar inte laget, utan vi spelar runt på alla spelare vi har. Så gör vi enkla poäng när vi får chans. Vilken var Finlands största svaghet? Största svaghet? Det är nog skytte, tror jag. De är väldigt starka inside. Förra året vann vi bara med en poäng mot dem då på hemmaplan. De är starkare än oss inside, men tyvärr har de dåligt skytte jämfört med oss. Så det är mycket. Vi är mer kompletta. Vi är allround på allt. Det finns inget vi är riktigt bra på, men vi är bra på allt, så att säga, istället. Så på det hela taget ser ni överlägsna? Ja. Tack.
sitter jag nu med damlaget i rodd på Ultuna inför landskampen. Och det är Line, det är Malin och det är Jenny. Jag har några frågor. Line, varför började du egentligen ro? Ja, till förra landskampen så drog vi ihop ett lag, minns jag, bara för att utmana ett annat lag på Ultuna här. Men de kom inte med sen, så det var bara vi kvar. Och eftersom vi vann då så tyckte vi att ja, det var ganska bra det här. Tror jag. Du, ska jag försöka få tyst på henne eller? Nej, det går så bra. Okej. Okay. Ska jag förklara varför jag började ro? Jag tror det var så att förra året var det sån jätteupphåsning innan landskampen om att man skulle vara med och alla skulle följa med till Finland. Och så var man ju tvungen att komma på någonting man kunde vara med på. Och så tänkte jag, ja men rodd passar nog mig ganska bra. Det är ungefär det jag klarar av. Och sen så var vi med och så gick det jättebra. Och så passade det nog ganska bra, så det var kul. Ja, och sen har vi ju ett guld att försvara, så då kunde vi ju inte lägga av det här året. Ja. Ja, jag måste ju hålla med de andra, för att i och för sig nu har ju Malin som till exempel red då i Finland också, hade ju något annat. Jag kunde åka med till Finland som fotograf då, vilket jag gjorde. Men jag ville gärna ha en sport, för det känns lite meningslöst att åka iväg på en idrottstävling utan att göra något. Så att, och jag tyckte det verkar kul med rodd. Det är en rolig sport, för att man är några stycken som måste vara totalt samordnade. Det är inte som en bollsportslag när man... Då gör alla sitt. Okej, det måste vara ett samspel, men här är det verkligen ett minutiöst samspel. Man alla måste göra samma sak och samtidigt. Och det är jättekul. Vad? Öppna så! Ett! Två! Mera! Ett! Två! Tre! Fyra! Fem! Och sen har vi Jenny, för jag ser jämt din nacke när jag ror. Ja. Nej, vänta, Helene. Ja, just det. Ja. Helene gör någonting. Ja, precis. Ja, ska vi fortsätta? Ja. Så laget betyder ganska mycket då? Absolut. Absolut, absolut. Lagandan är jätteviktig. Ja, för att det hänger liksom på allihopa. Du kan inte kajka fram den här likkistan själv, utan du får faska med vara några styckna som tar i. Mm. Så det, jo, det betyder jättemycket. Det gör det. Och det är viktigt att man vet också vart... Att man känner varandra lite så här, så att man vet vad de andra går för. Det är viktigt. Hur har ni tränat nu inför det här? Vi började ganska direkt när skolan började så där. Så då har vi mest... Vi har rott, vad kan det vara? 2-3 gånger i veckan? Någonting sånt? Ja, försökte. Försökte. Det är lite svårt för att alla har ju andra aktiviteter, så det är svårt att få tid att samman... Ja, men vi måste vara alla fem om vi ska ro, så att det är lite svårt att... Men vi försöker göra 2-3 gånger i veckan och sen... Jag vet inte. En del har väl tränat lite annat utanför. I år har det varit lite svårt. Det har verkligen varit svårt att få den här tiden att stämma till när folk ska kunna komma och träna. Men det som Line säger också, att man måste verkligen vara, och även Malin då, hela laget. Det går, ja, man kan ju ro och sätta in en annan kox, men man måste ju då, måste man ju vara grundlaget. Och det är jättesvårt. Det krävs att alla kan ställa upp liksom. Vad tror ni om era chanser? Jag tror vi vinner, absolut. Jag är övertygad. Ja, nu borde jag ju säga precis samma. Jo, jag tror vi har lika god chans som förra året. Jag tror inte vi är sämre. Frågan är om de andra är bättre. För att förra året så slog vi Finland med en halv meter eller någonting. Och det var jättetajt. Och ryktet säger att Finland har tränat hela sommaren. Vilket jag i och för sig inte tror på. Men... Det sa, får vi se... Ja, det sa de förra året också, precis. Så att jag tror att vår värsta konkurrent är nog Finland. Och så får vi se. Det blir lite jobbigare år i och med att det är två hit och två längre, alltså längre sträckor bägge gångerna. Så att, men visst, det är klart att vi vinner. Vad tror du? Ja, jag tror också, jag tror vi har en god chans att vinna. Men det är det här, man har den här guldpressen på sig från förra året. Då. Vi tog en guldmedalj och då känner man både på sig själv att oj, jag måste göra minst lika bra ifrån mig. Och sen känner man även den här pressen från andra att ja, men ni har ju ett guld att försvara. Och det är nervöst, jättenervöst. Men det är nog som Jenny sa, man måste ju tro att man kan vinna. Annars kommer vi aldrig vinna.
Så vi tror att vi kan vinna. Vi har ju slagit ett veterinärlag. Ja, då får vi önska er jättelycka till. Tack. Ni står ändå på vår sida. Tack så mycket. Tack. Fyrod, det är Sverige mot Norge som kommer här nere bakom kröken någonstans. Starten har precis gått och det är fortfarande lite svårt att se vilket land det är som leder. Heja Sverige! Heja Sverige! Är det fint? Det är en väldig fart de har. Tekniken ser suverän ut. LHS! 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 De är oerhört samordnade. Mycket, mycket bra. Har de en svensk kock där? Eller vad säger jag, en tjej som kock menar jag. Kom igen nu Norge! Det var Norge va? Ja, det här var Norge. Och det ser jobbigt ut. De kämpar av bara livet. Det var dramatiskt värre. Oh ja. Oj, oj, de hjälper henne upp där, säger jag. Ska vi ta båten? Ja, kan vi göra. Jaha, men en kassaskåpssäker här nu till kassaskåpssäker seger till svenskarna här. Allt medans en kvinnlig deltagare drar sig till dramatiken om att trilla i vattnet. Dramatiskt värre här i rodtävlingen, hörru du. Ja. Det är konstigt att de inte har flytvästar på sig, tycker jag. Ja, jag tycker det är rätt konstigt faktiskt. Vad är det för temperatur i vattnet? Kan du känna efter det här lite? Jag ska lysa på 4 grader. 4 grader? Det är mycket kallt. Uhu. Jag ska också känna efter vad jag ser här. Det är jättekallt. Ja, det är svinkallt det. De gör sig startklara. Vi väntar alltså på starten i finalen, damfinalen. I fyrord mellan Sverige och Norge. Här har de norska tjejerna. De ser ju rätt starka ut. Ja, det är lite oväntad final här också. Vi trodde att det skulle vara Sverige-Finland i final, va? Finland var ju guldtippat faktiskt tillsammans med Sverige. Och Finland är nu ute ur finalen eftersom Norge slog dem. Där är de iväg. Det norska laget ser något ostabilt ut, men de är bra iväg de också. De tar sig. Nu är det frågan, vilka är starkast? Det svenska laget har en lysande teknik. Årorna är mycket väl samstämmiga. Men norskarna har tagit sig. De kör in bakom svenskorna. De ror i deras lävind för att sedan få extra spurt på slutet. Jag tror det här är en ren taktisk grej alltså. Att lägga sig bak. Nu verkar de ha problem med oss. Oj, oj, oj. Hur är det med styrning? Och det är ju faktiskt koxen som ska styra det här. Vi är på väg rakt in i. Hon... Det här var dramatiskt. Ja, det här var dramatiskt. Hon försöker allt vad hon kan att mana på sina... tjejer att ro åt rätt håll, men det här verkar ju... Jag får gratulera er till den strålande vinsten över de norska tjejerna. Ja, tack, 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 tack. Vad var det som gjorde det? Var det pastan? Ja, det var pastan. Som vi fortfarande har ätit. Chokladen, ja. Vi har ja, växt chokladen.
För tekniken? Jag tror det är Gunnars. Viljan. Ja, vi hörde att ni sjöng några fina, käcka sånger där borta förut. Sissi! Här är Sveriges rodda lag, här är Sveriges rodda lag. Och vi har vunnit guld idag, och vi har vunnit guld idag. Det där var allt från årets landskamp. Och nu återstår bara en sak att göra.